0-0 idag, och som vi pekade på här, två förluster är starkt, men det kanske börjar bli lite för många kryss å andra sidan för att ta en direktplats. Ja, de kan inte fortsätta kryssa. De måste ju tre poängarna, så då är det bättre att förlora en och vinna en och spela två oavgjorda. Så att det är klart att det ligger lite i fatet. Det är åtta så här långt tror jag de har oavgjorda, och det kommer inte att hålla i längden kanske. Men det är också något att ta med sig det här mentalt. Vi har inte förlorat på 14 omgångar. Det är en riktigt skön känsla. Mm. Om vi ska återvända lite kort här också till Gais. Ska de vara nöjda med en poäng sett till tabellposition och förutsättningen för den här matchen? Ja, det tycker jag absolut. Man kommer till ett Ljungskile som är starkt hemma och är mentalt starka och topplag. Så att det är självklart att en poäng är bra. Samtidigt de behöver alla poäng de kan få. När de gör en sån här bra match som de gör idag också, så kanske det är lite besvikelse ändå. Men jag tror snarare att det är ett framtidshopp man får med sig här. Man känner att vi är bra. Vi kollar på inga mål, men väl några chanser som kunde resulterat. Vi hade ju varsin virkträff för lagen i den första halvleken. Ett stolpskott för hemmalaget och ett ribbskott för bortalaget. Och som sagt, vi var lite konfunderade över att det stod 0-0 efter den första halvleken. Den andra halvleken, där fick vi också flera chanser, men det var ändå perioder i den andra halvleken där det kändes, ja, som sagt, vi har sagt det, inte försiktigt kanske, men lagen kanske lärde sig lite grann att plocka ut varandra. Det här läget för Johansson är ju bra, även om man inte kommer rätt till bollen någon gång. Nej, precis. Det var här är fint skott också av Sinclair, riktigt bra. Men Vajo, han är frisikt, och det var ett optimistiskt spel i stort sett hela matchen här. Lite mer försiktigt mot slutet möjligtvis, men jag tyckte också det var en underhållande match att titta på. Och det här är ju kanske det absolut vassaste läget av dem alla. Ja, med bara några minuter kvar av matchen. Eriksson och Altmark Vanneryr. Men inget mål för honom eller någon annan heller. 0-0 idag, och som vi pekade på här, två förluster är starkt. Men det kanske börjar bli lite för många kryss å andra sidan för att ta en direktplats. Ja, de kan inte fortsätta kryssa. De måste ju tre poängarna, så då är det bättre att förlora en och vinna en och spela två oavgjorda. Så att det är klart att det ligger lite i fatet. Det är åtta så här långt tror jag de har oavgjorda, och det kommer inte att hålla i längden kanske. Men det är också något att ta med sig det här mentalt. Vi har inte förlorat på 14 omgångar. Det är en riktigt skön känsla. Mm. Om vi ska återvända lite kort här också till Gais. Ska de vara nöjda med en poäng sett till tabellposition och förutsättningen för den här matchen? Ja, det tycker jag absolut. Man kommer till ett Ljungskile som är starkt hemma och är mentalt starka och topplag. Så att det är självklart att en poäng är bra. Samtidigt de behöver alla poäng de kan få. När de gör en sån här bra match som de gör idag också, så kanske det är lite besvikelse ändå. Men jag tror snarare att det är ett framtidshopp man får med sig här. Man känner att vi är bra. Vi kollar på inga mål, men väl några chanser som kunde resulterat. Vi hade ju varsin virkträff för lagen i den första halvleken. Ett stolpskott för hemmalaget och ett ribbskott för bortalaget. Och som sagt, vi var lite konfunderade över att det stod 0-0 efter den första halvleken. Den andra halvleken, där fick vi också flera chanser, men det var ändå perioder i den andra halvleken där det kändes, ja, som sagt, vi har sagt det, inte försiktigt kanske, men lagen kanske lärde sig lite grann att plocka ut varandra. Det här läget för Johansson är ju bra, även om man inte kommer rätt till bollen någon gång. Nej, precis. Det var här är fint skott också av Sinclair, riktigt bra. Men Vajo, han är frisikt, och det var ett optimistiskt spel i stort sett hela matchen här. Lite mer försiktigt mot slutet möjligtvis, men jag tyckte också det var en underhållande match att titta på. Och det här är ju kanske det absolut vassaste läget av dem alla. Ja, med bara några minuter kvar av matchen. Eriksson och Altmark Vanneryr. Men inget mål för honom eller någon annan heller.